6120 sorsar utgår från formen y är lika med x upphöjt till 2 minus 2. Gör en värdetabell. Så har vi x, sen y. Det skulle låta x som är negativ 3, negativ 2, negativ 1, 0, 1, 2, 3. Så har vi y är lika med x upphöjt till 2, subtraherar med 2. Så har vi negativ 3. Se till att det är parentes. Så tar det med 2. Så får vi 9 minus 2 är 7. Den här blir positiv 9. Sen vi har negativ 2 och 7 till 2. Så tar det med 2. Det blir 4 minus 2. Det är 2. Sen har vi negativ 1 och 7 till 2. Så tar det med 2. Blir det positiv igen. Så blir det negativ 1. Sen har vi 0 upphöjt till 2, subtraherar med 2, så har vi negativ 2. Kvar 1, jag behöver inte sätta in den i parentes, därför att 1 upphöjt till 2, minus 2, det är exakt samma som den där, så negativ 1. 2 upphöjt till 2, subtraherar med 2, blir negativ, blir det 2, inte negativ 2. Och sen har vi 3 upphöjt till 2, subtraherar med 2. Blir det 7. Okej. Så har vi negativ 3 och 7. Vi kan börja här. Negativ 3. 1, 2, 3 och 7. 2, 4, 6, 7. Där. Och den andra. Negativ 2 och 2. Negativ 2 och 2. Där. Och sen negativ negativ 1 och negativ 1. Negativ 1 och negativ 1. Där. Och sen har vi 0 och negativ 2. Där. Sen har vi 1 och negativ 1. På andra sidan där. Jag antar att det här också där. Och sen där. Så som ni ser. De ska vara i spegelbild. Så,